Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en unboxing-video. Men det här är ingen adventskalender, men vi slänger in det här bland alla adventskalendrar. Det här är ifrån hemsidan Beautybee, som är en brittisk hemsida. Så är det här deras julkit. Och jag beställde alla fem, de har fem. Och det kom hem fyra. Jag har inte fått svar på vart den femte är. Jag har väntat några dagar i hopp om att de skulle svara mig så att jag kunde svara på det. Men fuck it, tänker jag. Jag har alltså fyra stycken, och det är Hall of Fame. Jag tror att jag får ställa ner några i taget så att jag kan ha en öppen. Sedan är det The Hair Care Obsessed. Sedan är det The Party Obsessed. Och sist men absolut inte minst så är det The Self Care Obsessed. Och om jag tänker rätt så är det skincare kittet som inte har kommit, och jag har inte fått något svar. I don't know, I don't care anymore. De här fem boxarna är ganska billiga, det är väldigt bra värde. Jag har sett lite vad som är i dem, jag har ärligt talat glömt det mesta, så det blir en ganska rolig unboxing ändå, tror jag. Och jag länkar alla här nedanför. Jag vill säga att jag fick tull. Och jag vet alltid när vi pratar om det här att ni som är insatta blir så här: ja men det är klart att det är tull, men det är inte givet. Jag vet att jättemånga av er inte vill handla när man får extra avgifter från till exempel Postnord när paketet kommer och så. Men alla paket som jag har beställt från Beautybee hela hösten har jag fått moms, avgift och tull på. Och en del säger att de inte har fått det. Jag har fått det på alla paket, oavsett i vilken, alltså om jag har handlat för 200 spänn eller 1500 eller 3000, så har jag ändå fått tull, moms, avgift etc. Så jag vill bara att ni ska vara medvetna om det. Och sen är det många som säger, ja men det är väl klart, England är ju, eller Storbritannien är ju inte med i EU längre. Och nej, så är det. Men det här, sedan Brexit hände, vad blir det då, det är strax 2 år sedan, så har det inte varit några sådana avgifter ändå, men nu är det det. Så jag vill bara varna för det, för att jag vet att det blir sånt liv annars. Men de är länkade här nedanför, och I'm very excited. De här är alltid så bra. Alltså jag brukar alltid ha någon typ av variant på de här. Så det här är i alla fall self-care obsessed, börjar vi med. Kommer i en sån här fin. Oh, excited. Jag älskar ju att unboxa saker. Jag vet att ni säger hela tiden bara, men är du inte trött på att öppna saker nu? Nja, det är jag inte. Okej, så i den här då. Och nu har inte jag priserna rakt upp och ner på vad de här kostar. Men de är inte speciellt dyra om du bara vill köpa en eller två eller så. Men jag lämnar som sagt reklamlänkarna nere i min beskrivning, så kan du själv kika exakta priserna och värdet och så. Först och främst i den här så har vi i alla fall från märket Kitsch. Det är deras Kitsch Ultimate Spa Hairband. Och den är plomberad, och jag tror inte att jag kommer behålla den, så jag bryter inte upp den. Men det är alltså ett spa hårband som du kan hålla bort håret med. Jag, den stora grejen med den här, och varför jag tror att de har tagit med den, är, jag tror att ni kan se här på baksidan. Ja, här kanske, nej. Här tror jag att ni kan se, det är som ett hål bak där man kan sätta ut tofsen. Och jag tänkte bara att det var så jävla nice, så jävla roligt. Jag har 1000 såna här hårband också, så att jag behöver inte ett till. Men kul grej, och alla har kanske inte det liksom. Jag stoppar dem här nedanför. Sedan så är det ifrån Claire's, som ni vet att jag älskar. Det är ju ett K-beauty-märke som är magnifikt. Det är två stycken av deras absoluta hero-produkter. Det är deras återfuktande toner, och det är deras freshly juiced vitamin E-mask. Och det är ju, ah, vilken jävla drömduo. Vilken drömduo. Sedan är det ifrån Embryolisse, deras Late Cream. Och ni vet att Late Cream Concentrate, som ser ut så här, är Holy Grail, använder forever, lalala. Men det här är Sensitive-varianten. Och jag har faktiskt inte testat Sensitive-varianten, så jag tyckte att det var jävligt nice. Och den här är kanske inte så jättestor, tänker ni. Men alltså den här produkten är så jävla dryg. Ni fattar inte hur lite man behöver. Så det ska bli jättekul. Så det ska vara precis som Late Cream Concentrate, men mycket mildare. So I'm excited for that. Sedan är det ifrån Sunday Rain, så är det deras bath crystals. Och det är alltså kristaller, tänk typ badsalt som du lägger i badet, med watermelon och mint. Luktar jättegott. Alltså ni vet ju det, jag är ju besatt av att bada. Alltså jag älskar att bada, det är det bästa jag vet. Och ja, badsalt i ris. Sedan har vi ett litet ljus. Det är från märket Psychic Sisters. Deras affirmation candle. Och det är väl, ja, ni hör ju på namnet, så jag tror att det är typ så här. Ja, jag vet inte riktigt. Luktar gott, ett ljus, sött. Sedan har vi
från märket Cosr X. Såna här pimple patches. Ni vet att mina favoriter är från svenska märket Common Clouds. Alltså det är som små moln som man sätter på finnar och sånt över natten. Det här är K-beauty-märket Cosr X-variant av det. Och den är superbra. I really like it. Men jag föredrar ändå Common Clouds. Med det sagt så är de här bra. De sitter inte skillnaden är att de funkar lika bra, men de sitter inte lika bra på min hud som Common Clouds gör. That's why I like them better. Sedan har vi en Space Masks Interstellar Relaxation. Open the pouch and fold your mask, bla bla bla. Ah, det är en sån här värmande igen. Du vet, det där har vi fått ifrån många kalendrar i år. Värmande ögonmasker. Jag har fortfarande inte vågat testa, men jag borde göra det. Så det är en värmande ögonmask. I botten här så ligger det en Luxury Exfoliating Mitt. Så det här är typ tänkbrun utan solvante, men för att exfoliera kroppen. I have tried before, I like. Inte den här, men jag gillar konceptet. Sedan är det, i glas. Från Cleo's Paradise, deras Bath och Body Oil. Kan man lägga det i vattnet då? Eller ska man ha det? Pour a generous amount into your tub, sink into a hot bath and breathe in the intoxicating aroma. Oh. I'm gonna do that later today. For show. Sedan, alltså vi har så mycket grejer kvar här. Ifrån Davines så har vi Davines Let It Go Circle. Jag har pratat om de här maskerna super mycket i jättemånga år. Också en sån här grej som väldigt ofta är med i adventskalendrarna. Och det här är alltså en hårmask som är svintrevlig. Jag tror jag får lägga på ett kol om vi ska hinna öppna allihopa i den här videon. Sedan har vi Overnight Moisture Balm ifrån Beautybees egna märke. Om ni har hängt med här lite grann, det finns en video, eller två videor på min kanal, där jag testar när Beautybees hudvård släpptes i Sverige. Eller i Sverige på Beautybees hemsida såklart. Och they were not my favorites. Jag har varit lite smårädd att testa mer, men jag kanske får göra det. Jag gissar att det kommer komma mer i de här videorna. Sedan är det också deras blemish treatment, den som man doppar på finnar också. Kanske lite over excessive att köra både den här och Cosr X patches, men that is fine. Nu ska vi se här. Det är tre saker kvar. En gua sha som du kan massera ansiktet. Det har vi 100 stycken från redan kalendrarna. Ifrån Nude Sticks så har vi fått deras Hydra Peptide Lip Butter. De här är det någon av mina vänner som älskar. Jag ser de här hela tiden. It's a keep for me. Och sedan är det från Fur, deras Fur Oil for Pubic Hair, Skin and More. Mm-hmm. That's cool. Including pubic area, underarms, chest, legs och face. Spännande. Så det är alltså den första lådan. Jag kommer stoppa tillbaka dem här. Ni får i bild nu en liten sammanfattning med allt som är i. Det här var alltså self-care-lådan då, som är mer allmänt typ med grejer man tycker om. Jätterolig låda. Ska vi se om jag kan ställa bort den här. Superrolig låda tycker jag. Sen så kör vi bara här i ordning. Det här är Party Obsessed. Och Party Obsessed, jag hoppas att det är mycket smink i den här. Jag kommer inte alls ihåg. Jag trodde att, alltså jag kommer inte ihåg någonting av det där typ. Det är ändå några veckor sedan jag beställde också. Okej, först och främst så är det från Beautybees egna, palettmärke, eller vad man ska säga, deras egna ögonskuggor. De är så jävla bra. Alltså gud, det ser till mig. Skål. Ja, men de här är så jävla bra. Och det här är Midnight som är en av deras senaste släpp. Och jag har den stora och den lilla varianten. Men jag har inte mittenstorleken faktiskt. Och jag behöver ju inte den här mittenstorleken. För att jag har den som är stor, du vet, 30 någonting skuggor. Och den som är 9, är det det? Och det här är mittenvarianten. Men alltså jävlar. Det här är ju typ den perfekta lila och blåa ögonskuggspaletten. Den här kommer gå till någon av er. Jag ska ha en tävling snart. Jag kan säga det att vi ska fira 100k så fort kalendrarna är slut. Jag gissar i december. Och då kommer det något jätteroligt. Och jag kan säga det nu. Alltså vi kommer köra så mycket tävlingar. I'm gonna keep that for you. Sedan är det ifrån märket Spotlight Oral Care. Deras toothpaste for whitening teeth. Jag älskar ju inte hela grejen med att vi måste ha jättevita tänder och bleka och så. Det skadar tänderna så mycket. Nu vet jag har så mycket problem med tänder. Vi har pratat om det här så många gånger i så många år. Ni har fått följa med när det var som allra värst.
Alltså jag har jättemycket problem med mina tänder. Jag vågar inte använda såna här whitening grejer. Jag har faktiskt deras whitening strips hemma som vi fick på ett event en gång, men jag har inte vågat testa dem. Men det här är i alla fall en med en tandkräm med fluor och hydrogen peroxide, som är det som bleker. Jag kan inte säga, alltså om den här är godkänd, om vi ska säga typ av tandläkaren eller så, att den har allting annat som man behöver, då tycker jag är positiv. Men jag vågar inte testa sånt här själv. Men det här märket är otroligt populärt. Vi har fått Nourishing Oil också ifrån Beauty Bees egna märke. Och det här är alltså en olja till ansiktet som du kan använda både för att, det är rosehip och hemp, så väldigt lugnande oljor och väldigt återfuktande, nej inte återfuktande, mjukgörande. Och kan använda i smink, under smink, sist i din hudvårdsrutin och så. Oil. Vad har vi här då? Ifrån Soda. Shimmer Bronzer ifrån märket Soda. Som jag aldrig har hört talas om i hela mitt liv. Ska se här vad som sker. Åh, gullig! Oh my god, vad gullig! Ser ut som Barbie smink. Oj, vad ful inuti. Holy. Okej, jag vet inte. Bronzer i en sån här, ja kanske. Det är ju ingen adventskalender i och för sig. Vi får se. Sedan är det ifrån Sunday Rain som var i förra boxen. Body scrub med mango och coconut. Mm. Det ser ut att vara en sockerskrubb och det är ju min favorit. Mango butter och coconut oil, okej. I'ma keep you. Oh, Dr. Papa! Det är ju ett sånt här vaselinliknande produkt, multiprodukt som är till för allt möjligt. Torra läppar och torrfläckar och så. Och det här är deras färgade läppe... Ja, jo. Tinted True Coral Balm heter den. Jag har inte använt den här färgen någon gång, men jag har haft några såna här tidigare. Ja, jättefin. That's also a keep for me. Gud vad roligt. Jättesött. Sedan har vi någonting mer härifrån. Beauty. Ifrån Beauty Bees egna märke så har vi fått ett 6-piece eye brush set. Och de här borstarna är tre... Åh, med en liten sån här! Nej! Okej, okay, alltså Beauty Bee har faktiskt riktigt trevliga penslar. Det är inte de bästa jag någonsin har testat, men de är bra! Kolla allt man behöver! Stor fluffig, mindre fluffig, platt och fluffig som jag älskar. Platt eyelinerpensel, snedskuren. I en sån här liten jävla söt pung, hörni. Ja, jävlar. Den här, hörni. Gör mig jätteglad. Gud vad roligt. Okej. Perfekt startkit för så många människor. Jag måste stoppa i allting igen. Det är för mycket saker i den här videon för att jag inte ska... Jag måste kunna hålla koll på allting. Okej, gud vad roligt. Sedan är det Paint Labs, deras Pussycat eye stickers, som man kan göra typ eyeliners som man kan klistra på. Roligt! Ifrån Foreo så har vi fått deras Do It Yourself Mask Base. What am I supposed to do myself? Create the mask of your dreams with a hint of imagination. Åh, herre jävlar. Imagine a perfect mask handmade with the finest fresh ingredients. Mix preferred natural ingredients with a teaspoon of Foreo imagination. Apply evenly over your skin. Ska jag använda frukt och skit eller? Åh, herre jävlar. Okej, jag måste titta vad det där är. Sen har vi fått ifrån Revolution och Jake Jamie. Hans Watermelon Hydrating Printed Sheet Mask. Ser de ut som en vattenmelon? Gör de det? Oh my goodness. Åh, jävlar vad gulligt. Okej, ska testa. Okej, så mycket gulligt i de här lådorna. Jag dör. Men jag är fan imagination. Okej. Sen har vi fått ifrån Glisten Cosmetics deras svarta, nej det är kola. Är den svart eller brun? Nej, den är fan svart. Jag trodde den skulle vara lite brun då. Sån här vattenaktiverade eyeliner. Kul. Och vi har också fått en svamp ifrån Nanshi, deras makeup blending sponge i Dusty Rose. Och den känns asmjuk. Vilket jävla kit, alltså de här lådorna är ju inte speciellt dyra, en och en.
Så det gör mig väldigt glad. Okej, en svamp. Det är fan asmycket grejer här i. Jag måste lägga på ett kol om vi ska bli klara idag med de här fyra lådorna, hörni. Sedan har vi från Revolution igen. Från Revolution så har vi fått deras Extreme Lash Volumizing Mascara. Har inte testat så jag vet inte, men en fullstorlek mascara. Vi har fått en Plumping Lip Gloss ifrån Beauty Bay's egna märke. Åh, vilken fin färg. Okej, jag har inte testat deras Plumping Lip Gloss. It's a, we have to. Ifrån Florence by Mills så har vi fått deras mini Zero Chill Makeup Setting Spray. Jag har den här i full storlek. Jag ska göra ett fullt test på Florence by Mills så fort jag har lagt sig med kalendrarna. Så roligt. Sedan är det Nude Sticks, deras Citrus Cleansing Balm. Hatade denna. I don't want to talk about it. Vi har fått från Urban Decay deras Wild Lash mini mascara. Och Isoclean's Makeup Brush Cleaner. En sån här, du vet, typ spray. Som man kan snabbrengöra penslarna. Alltså det här var inte heller en dum liten låda. Jag tror att jag fortfarande föredrog den första. Men de här två. Alltså brushkittet och paletten som är magnifika. Alltså, alla mina lila och blå looks på senaste har varit med den här paletten. Så jävla fin, hörni. Okej, låt oss se vad jag ska ställa den här nu då. Jag får ju bygga ton här runt mig då. Vi sveper väl upp nästa. Då har vi The Hair Care Obsessed. Det här tycker jag är svårare dock. Eller jag är mer skeptisk till. För att hår är ju... Smink är ändå smink. Hudvård finns ju ändå så här, du vet... Cleansers och sånt som skulle kunna funka till de flesta. Men hår är väldigt individuellt tycker jag. Åh jävlar vad med saker. Alltså jag älskar saker. Okej, först och främst då har vi fått ifrån Fudge. Som gör, ni vet, det här otroligt populära silverschampot. Jag älskar när jag har försökt att säga silverschampot i några videor. Det där sitter fast för mig nu. Nu är jag livrädd varje gång jag ska säga silverschampo. För jag säger allt möjligt, brun utan sol, allt möjligt. Det här är i alla fall deras Blow Dry Aqua Primer. Weightless Heat Protection. Så det ska alltså vara värmeskydd. Long Lasting Smoothness och Hold. Spännande. Testat mycket lite från Fudge. Oj, jag visste inte att Beauty Bay hade egna schampon och balsam. Men det har de. Det här är deras... Strengthening och Hydrate med risprotein, biotin och aminosyror i. Shampoo och balsam i fullstorlek. Oj vad gott det luktar. Superfräscht, okej. Okay. I like that for us. Very exciting. Shampoo och balsam. Sedan har vi ifrån Umberto Gianni. Jag har lite av de här grejerna hemma för att de var med på Daisy Beauty Expo i slutet av augusti. Men jag har inte hunnit testa dem än. Men det här är i alla fall deras Scalp Soothing Anti-Dandruff Scalp Mask. Och gud vilken smidig förpackning. Är det någonting som folk glömmer bort när det kommer till håret och ta hand om det och så. Så är det ju skalpen. Alltså det är ju hud precis som kroppen och ansiktet. Och man måste ta hand om den. Så skittrevlig. Rescue and Transform Dry Flaky och Sluggish Scalps. Nice. Superpopulära Philip Kingsley Elasticizern. Vi har inte fått svinmånga såna här i kalendrarna i år. Men vissa år är det galet alltså. Sjukt populärt typ living treatment kan man säga. Deep conditioning treatment. Sen har vi fått ifrån Revolution deras hair scrunchies. 6 stycken mini satin scrunchies. Jag visste inte att Revolution hade sånt heller. Jag vill se hur små de är. 6 stycken ändå. Då måste de vara ganska små. Man får hellre. Åh! De är ju jättegulliga. Tänker de här på de här. Nej men. Lägg av. Okej, okay, I am cute. Supergulliga. Gillar tanken på det supermycket. Mini satin scrunchies. Sen har vi fått ifrån Briogeo, som är otroligt populärt också. Det är deras Farewell Frizz Leave-in spray. Sedan är det Beauty Bay's Hair Oil. Jag gissar då att det ska matcha shampoo balsamet. Det är Nourish och Fiber Repair, Hyaluronic Acid och Castor Oil i den här. Och Castor Oil är ju känt för att funka bra för hår. Bra storlek, snygga flaskor ändå tycker jag. Behöver inte vara superlyxigt för att funka bra liksom. Sen har vi fått en hårborste. Och det här är knocknot.co. The Gentle Detangler.
Det är en sån här med som man kan blowdrya igenom för att... det känns bra. Man kan köra hårblåsen här igenom så att det kommer igenom borsten. Spännande! The Gentle Detangler. Love that for us. Gud, så mycket grejer i den här videon. Jag ska sluta tjata så länge om saker. Sedan är det från Naughty, deras To The Rescue Conditioner, eller Moisture Boost, for dry and damaged hair. Det är en pre-shampoo, liten conditioner. Sedan har vi från Beauty Works, deras 10-in-1 Miracle Spray. Eliminates frizz, restores shine, nourishes, replenishes oils, protects from heat, detangles conditions, prevents split ends, enhances natural body, repairs dry and damaged hair. Och sist men absolut inte minst i hårboxen så är det deras pre-wash oil treatment ifrån hair syrup. Så det är olja till håret och hårbotten innan man ska duscha, och det är sweet almond, apricot och jojoba oil i sig. Spännande, alltså definitivt en rolig hårbox. Men jag måste nog ändå säga att jag fortfarande tycker mest om den första boxen som vi öppnade. Bara utifrån bara utifrån personlig åsikt. Eller fan den andra. Nej, jag vet fan. Jag tycker de är bra hittills allihopa. Som sagt, jag får väl lägga den här en våning ner bara. Speciellt eftersom de... inte är så dyra. Nu ska vi köra den sista lådan. Som egentligen då inte är den sista. Utan egentligen finns det ju fem. Men om jag får hem den. Eller vad som nu händer. Jag vet inte om jag får pengarna tillbaka. Eller vad som nu är. Så kanske jag öppnar den på Instagram eller något. Eller TikTok eller något. Om den ändå kommer liksom. Men det här är Hall of Fame. Och jag länkar givetvis den femte skincare. Skincare. Boxen. Nedanför också, så kan ni alltid kika. Det finns ju bilder där, även om inte det är en unboxing. Först och främst så har vi en Beauty Bay pung. I do not care, sir. Like, fushy so. Alltså 0% care. Oh! Ifrån LO Cosmetics så har vi fått deras crayon i Atria. Det är den mörkblåa med skimmer. Jag har typ 2 eller 3 sådana här igång, för det här är en ljuvlig färg. Okej, så roligt. LO Cosmetics. Sedan har vi ifrån Sigma. Jag tror jag måste öppna den här. Okej. Sigma är ju ett fantastiskt borstmärke. Jag visste inte att de fanns kvar på Beauty Bay. Och det här är, det här är som en, det är som en liten sån som ni lägger, du vet, och kan köra borstarna mot. En liten sample på eran, eller deras shampoo. Och sen är det en liten sned, eller E65 small angled mini brush. Ja, varför inte? Från Nude Sticks så har vi fått deras Magnetic Matte Eye Color. Kolla färgen på den här. La Isla. Asså, kolla vilken färg. Jag har testat ganska mycket från Nude Sticks, men inte deras matta ögonfärger tror jag. Från Too Faced har vi fått deras Lip Injection Extreme. Vill ni ha en lip plumper som plumpar? This is gonna hurt you like a motherfucker, alltså. Full storlek, lip plumper, lip injection. En av de bäst säljande lip plumpersarna. Visste inte att Too Faced heller fanns på Beauty Bay numera. Alltså jag handlar väldigt lite på Beauty Bay. För det mesta finns ju typ i Sverige idag. I och med att vi har Sephora och allt sådär. Eller går att beställa från deras egna hemsidor och så. Men, ja, jag vet inte. Sen har vi fått hair oilen som vi fick i förra boxen. Inga konstigheter, de här boxarna är vi inte gjorda för att ska köpa allihopa liksom. Vi har fått en fullstorlek av Anastasias Lash Brag. Vi har fått några ministorlekar såna här i kalendrarna. Men det här är en jättetrevlig mascara. I fullstorlek, alltså jättelyxig och jättebra. Visst inte, alltså jag är lite, den här boxen blir nog min favorit. Skulle jag säga, vi har redan fått 4 full size sminkprodukter. Och that's a lot. Ifrån Brushworks så har vi fått deras makeup remover cloth. Det är som en sån här liten handduk som man bara behöver blöta med vatten för att få bort smink. Sen har vi fått en från Dermalogica, deras Clear Start The Ultimate Buffing Cloth. Inspired by Japanese spas. Ah, det är alltså en buffing cloth till kroppen. Jag visste inte att Dermalogica hade det. Spännande.
Vi har fått Beauty Bay senaste palett. Jag har köpt den här, alltså i samma beställning som den här, så köpte jag den vid sidan om. Vilken jävla idiot. För att det här är deras senaste som inte jag har testat då. Den heter Dark Fantasy, jag kollar här. Ahaha, jag dör. Och jävla vad den är fin, kolla maskin. Ja, den är så snygg. Och den här, spaced. Och den här. Fattar ni vad mycket lux jag ska göra med den här? My goodness. Och den här kommer ju någon av er få då. För att jag har redan köpt den till mig. Fan, jag skulle ha tittat lite noggrannare. Det här var ju inte så hemligt vad som var i de här liksom. Men jag gillar ju att inte titta innan jag öppnar saker. Jag tycker det blir mycket roligare då. Sen har vi från Spectrum Brushes. Så har vi fått deras C02. Som är en kabuki brush i full storlek. Very nice. Vi har fått, den här har jag faktiskt velat testa. Det här är Beauty Bays egna hudvårdsmärke igen. Och det är deras cleansing balm. Jag som sagt älskade inte direkt det här märket. Kan inte påstå det överhuvudtaget faktiskt. Men cleansing balms älskar jag att testa. Den här ska jag 100% testa. Jag använder cleansing balms varje dag. Och jag tycker att det är typ den bästa hudvårdsprodukten som någonsin har kommit på. So I'm trying that. Det är en hel hög grej kvar här i. Ni kommer ju dö. Den här är så jävla populär på TikTok, hörni. Det här är Coco Cosmetics by, eller Coco Cosmetics by Chloe Marshmallow Sponge. Och ni har säkert känt, alltså tittar ni på saker på, alltså den är så mjuk. Och jävlar vad den är mjuk. Okej, om ni tittar mycket på smink på TikTok som jag gör. Jag följer framförallt väldigt mycket brittiska människor, de är fantastiskt duktiga. Så är den här så populär, ser ni vad mjuk den här är? Okej, I am trying that tomorrow. LO Cosmetics pennvässare. Det är den bästa pennvässaren i hela universum. Punkt slut. Jag har min egen här någonstans. Den är så jävla bra. Det är den bästa som finns. Okej. Sedan är det... ifrån Danessa Myrox. Så har vi fått deras foils. Och det är en sån här... Det är ett flytande pigment. Tänk läppglans i konsistensen liksom. Som är helt vattenfast. Vi har fått den i färg Nebula som är typ en... lite... Inte koppar, vad heter det? Typ en smutsig guld eller vad man ska säga. Inte koppar, det är med rött, vad fan heter det då? Det spelar ingen roll. Jättefin färg. De här är svin vattenfasta. De går igenom allting. Ska ni ha riktigt långbart smink? This is it. Gud vad roligt. Okej, den här boxen är bäst. Sedan är det ifrån Lenage. Så har vi fått deras nya Radiance Sea Cream. Och det här är alltså märket Lenage, ni vet, som gör läppmaskerna. Deras senaste släpp med vitamin C. Very small, very cute. Jag har inte testat. Ifrån Made by Mitchell som är en brittisk makeupartist som är helt sjuk alltså. Verkligen en sån sjuk makeupartist. Han har ju ett eget märke och det här är deras blush som är liquid blushes. Och de här ska tydligen vara så jävla bra. De här ska vara bättre än Rare Beautys flytande. Och finally, time to try it. Två saker kvar, det är Suva Beautys, deras Hydra Liner, och vi har fått en som är svartvit som heter Dudu. Alltså den ena halvan är vit och den ena halvan är svart. Ni vet att mina favorit vattenaktiverade eyeliners är ju Gloss Gods. Men nummer två är ju Suva Beauty och jag har redan den här skitbra. Men jag föredrar ändå Gloss Gods lite mer. Måste säga. Och den sista i den här lådan är Clinique's All About Clean Rinse Off Foaming Cleanser. Som är sådär, ärligt talat. Men jävlar, vilken låda hörni. Okej, den här sista. Woo! Svin fin och svin trevlig. Sjukt lång video, jag hoppas att ni gillade den här lilla, det här formatet. Jag älskar att öppna alla typer av mystery boxes. Och så här vid jul finns ju så mycket och det är så roligt. Och jag kan inte sluta. Ja. Hoppas att ni har gillat det. Jag gillade den här boxen. Den sista och den första boxen är mina favoriter. Jag önskar verkligen att jag hade haft skincare-varianten. För att jag har för mig att den var jävligt bra. Jag länkar dem här nedanför. Handla lugnt. Jag kan säga att det blir inte rädda av tullen och sånt. För att... ja men bli inte rädda för tull och sånt. Det är inte svindyrt liksom. Men jag vill bara att ni ska hålla koll på det. Tack för att ni kikade. Syns vi igen i nästa video. Hejdå, bye!